Coop och Cammy med dagens stora fråga. Coop och Cammy har gjort många märkliga utmaningar för att underhålla sina fans i showen Hade ni hellre. Det där var många ord. Så du fann inget nya idéer? Här är fem roliga ögonblick från Coop och Cammy frågar världen. Nu är du med på listan. Oavsett kommer det här bli den bästa veckan i mitt liv, för min D är borta! Jag märkte att du försöker säga det där väldigt ofta. Säga vad då? Det jag sa om att min D är borta! Jag vet inte om det var så smart att ge dig den där megafonen i julklapp. Coop, det här är Hade ni hellre tricket vi ska göra för att bevisa för världen att vi är bäst. Det här måste bli rätt. Dessutom är några av våra största fans här för att se det live. Jag undrar vem som är Psycho Ted. Fred, var har du varit? Förlåt, bussen var försenad för det var någon unge som inte ville sätta sig ner och sluta dansa. Ja, ja. Skämtar du eller? Coop är inte ens på väg! Det börjar fyllas på med folk och vi kommer säkert hamna längst bak! Ja, det är en katastrof! Eller en chans för dig och mig att bonda. Du vet, få lite Frammy-tid. Frammy? Ja, Fred, Cammy, Frammy. Vadå, gillar du inte att mitt namn kommer först? Jag vet inte om jag gillar det överhuvudtaget. Psst, Olli! Jag trodde det var en björn. En björn säger jag, pst, Olli. Jag är ett barn och i min värld har björnar overaller på sig och åker buss till skolan. Vi ska ta det till Jasper Peak. Men Charlotte har ju gjort en lista med coola aktiviteter. Fågelskådning, måla tallkottar. Bygga en egen kompass. Kom igen, solen är min kompass. Det bröts, det bröts. Attans, jag är inte i form idag. Jag är nog den svaga länken. Kan ni sluta? Jag är den svagaste länken. Nej, sluta, jag gillar det. Jag är lite upphör två. Om min närvaro innebär att någon åker ut, så är jag den svaga länken. Prenumerera för att se fler roliga klipp och se mer från Coop och Cammy frågar världen på Disney Channel.